vi hem till en person som började med sociala medier när hon var 13 år. Idag driver hon både en YouTube-kanal, en podd och de har köpt ett nytt hus som de håller på att renovera som jag är väldigt spänd på att se hur det går. Häng med in så går vi in till Mirabelle. Okej, let's go. Jag sa just att jag har jagat henne och skrivit. Hon vill aldrig svara mig. Dum. Jag tänkte säga att det är så annorlunda att vara i ett hus. Det är inte alla gånger vi är. Nej men hejsan. Välkommen. Tack snälla, gud vad kul. Ja, jag sa just, jag har ju terrat dig. Hallå? Har du sett det är mitt meddelande? jag som Hallå, har du sett? suger på att svara. Men jag är också så. Ja, men det man var bra. tittar och så, ja, glömmer man. Ja. Okej, kom in. Välkomna. Du bor alltså i ett hus. Det gör jag. Du är 22 år. Och det här är ditt eget hus. Eller ert hus. Ja. Du och din sambo, eller hur? Min Ja. kille. Det är en kille. Okej, ska du ta oss runt här? För ni har ju Ja. börjat renovera. När flyttade ni in? Snart är det ett år sedan, i december. Så är det ett år. Alltså, jag är uppväxt i radhus, men en villa har ju alltid varit drömmen. Liksom. I området eller vart du I uppväxt? samma kommun, men inte här. Men Rasmus är uppvuxen här. Så han har ju liksom 1 kilometer bort har vi pappan. 1 kilometer bort är mamman, morfar, moster, kusiner, alltså alla bor typ här. Jag sa ju det när ni kom, att det är ett hybridhus. För att det är, nedervåningen är vi nästan klara med. Det är det här partiet vi står nu, som inte är klart. För att det väntar vi med, för det är dyrt med badrum och köret. Så här inne är det kaos nu, men här är tvättstuga. Ja. Alltså det är så vuxet att ha tvättstuga. Ja, Vem men alltså är det är du? så skönt. Ja. Men alltså att du har hållit på så länge också. Sen du var 13. Ja, alltså Började du med YouTube när du var 13? Nej, alltså jag började ju kanske när jag var 10. Va? Ja, men då vet du vad Videofime var? Ja, jag tror det. Ja. Jag bara kollar på Elin. Vet jag det? Ja, för att det var ju innan YouTube blev stort. Liksom. Då Vad var gjorde du då när du var 10? typ så Babyliss hals, eller så här bara Babylips. När du var 10? iOS. Ja. Vad fick inspon till det här? Alltså vad kommer det ifrån? Men min pappa filmade oss när vi var små med en sån här gammal kamera. Och jag brukade ta den där ibland och filma och grejer. Så jag tror att det är tack vare honom, ärligt talat. Alltså ni blev så filmade. Ja, exakt. Och jag fick upp intresset och han redigerade och sådär och visade. Ja. Så det jag har min far att tacka. Jajamän, så då blev du... För din syrra håller också på? Storasyrran, ja. Lillasyrran har också, men hon är inte lika intresserad. Men din stora syster håller fortfarande på? Ja. Okej, vart börjar vi? Börjar vi här då eller? Ja. Här nere? Ni håller på att renovera det här själv? Ja, men Rasmus är snickare. Ja. Så att han är en handyman. Ja. Det valde du väl? Ja, alltså nu, jag tänkte inte på det då. Nej, men nu har du förstått hur bra Ja. det är. Hur länge har ni varit tillsammans? 3 år. Just det. Så vi är ganska unga fortfarande. Men vi ja. träffade... Ja. Men det är kul för du pratar ju ofta, eller av det jag har hört, så eftersom att du har varit med så länge och jobbat så Jag länge vet. typ, så pratar du ju som att när jag var ung. Typ. Jag vet. Man bara, Jag you're vet. still. Men, ja. Jag vet, jag var hos läkaren innan. Och hon sa också det. Hon bara, varför säger du när du var ung? Hon bara, du är ung. Jag bara, aha. Ja, du tänker så när du var ung, det var så 12-13 Ja, år. man bara, jag kan Då bara är man ju ett litet barn. barn, exakt. Så här har vi köket. Här har vi ändå... Otroligt. Har du börjat julpynta? Ja. Är det lagligt att julpynta? Ja. Ja, det är det. Alltså Den jag här hade tiden. ju, innan nu så var det ju Halloween. Då hade jag ju smackat upp allt möjligt. Och du hade värsta Halloween-specialen. Ja, och vi pyntade och höll på. Men här har vi alltså typ min favoritdel av huset. Ja, och så jävla stort fönster. Ja, otroligt. Du kan verkligen stå och titta på folk här ute. Hej hej. Alltså jag gillar ju, nu höll jag på att säga att jag gillar att laga mat, det gör jag inte. Nej, det gör inte det. Eller jag gillar, men jag kan inte så bra. Jag är liksom på läroväg. Men jag gillar bara storleken på det. Alltså det här är liksom ett umgängesyta. Det är så till och med. trevligt ju. Ja. Och att man kan hänga här borta liksom. Ja. Jag kollade i en kyl så länge tänkte jag. Ja, Är det här? är Ja. allt och inget där inne. Här är det mycket grejer. Men det är ju någon av er i alla fall lagar ju mycket mat. Ja, men det är jag. Ja. Jag ser ju här matlådorna. Korv och makaroner. Ja. Fisk och bulgur eller någonting. Massa goda grejer. Men Vad den är ganska fylld ändå. Ja, jätte. Alltså- det här är redig kyl. Eller hur? Vad är ditt favoritsnacks? Har du det någonstans här? Alltså vet du en tråkig sak? För jag gillar inte så mycket snacks. Gör du inte? Nej. Det är Men, en dealbreaker. ja fast det går... Eller ja...
Alltså jag inte säga älskar godis, så jag inte. Nej. Chips gillar jag inte. Vad gillar du då? Alltså när jag var ung. Ja, när du var ett barn. Då gillade jag, vad fan heter det? Morot med gurka och dipp. Alltså det var ju en favorit. Ja. Ja, den är ändå. Morot, gurka och dipp. Ja, Ja. det är väl snacks. Ja, absolut. Det är det ju. Det gillar min kille också. Han gillar inte heller sötsaker. Eller, alltså, Nej. om jag är så, ska vi äta chips? Han bara, vi kan ta lite morot med dipp. Jag bara, ja, verkligen. Riktig pick me girl. Alltså, Men jag gillar bara morot. Ja, men den här måste jag också visa. Alltså den här är ju nice. För den här är liksom... Jo, det är en sån man trycker ner. Kolla. Så kommer det upp. Helt Så slipper man ha något otroligt. fult sånt som sitter. Ja. Kommer du göra jättejulpyntet här nu? Ja. Alltså så som du höll på med Halloween? Kommer du göra julspecial? Ja. Hur länge har du, för du började ju med sociala medier när du var 13 då, nej 10. Då började du lite smått, men då kanske man mer la ut, eller hade man följare då också? Alltså jag hade på Videofime 6700 följare och det var jävligt mycket. Jag kommer ihåg att Moa Murders hade typ 55 000 och hon hade typ mest på Videofime liksom. Men det var väl när jag flyttade, jag gick ifrån Musical.ly, höll jag på att säga, från Videofime till Musical.ly. Okej. Och det var ju då det bara exploderade. Då var jag typ 13 tror jag. Ja. Och när började du med YouTube? 2017, 13. Det Det är fan 10 år är snart. så sjukt. Ja, och det är det som är så sjukt, att du är så ung men när det var 10 år sedan. Alltså du var verkligen ett barn då. Ja. Men när du började med YouTube, hur lång tid tog det innan? För nu gör du mixar väl och gör liksom dina egna videos med att du har ett koncept på YouTube också, eller hur? När började du med ett koncept? Typ 1,5 år sedan kanske. Okej, så det är så pass nytt. Ja. Och innan det, vloggar, Ja. olika... Ja, alltså det var ju mycket vloggar. Vi åker ju mycket på crossresor. Ja, just det. Runt i Europa och sådär, så det var mycket sånt. Men då hade jag liksom mer alltså vardagsliv, det har jag fortfarande. Ja. Men nu har jag då hittat den där nya nischen eller vad man säger. Blev du liksom extra känd när du började med den? Vet folk ännu mer vem du är? Nej, jag efter skulle du inte säga det, men Nej. jag fick ju mer visningar. Alltså, några av dem har ju alltså helt sjuka visningar. Sen har jag ju vuxit kanske 20 000 följare liksom. Men det är inget märkvärt. Nej, så. Utan mer att de drar ganska mycket. Ja. Vad gjorde att du kom på det här konceptet? Alltså det var så konstigt för att då hade jag en manager som inte ens var manager. Hon var så här, nu har jag sålt mitt bolag och jag vill prova något nytt. Det var så här en bekant. Och så sa jag det, men testa med mig då liksom. Och då testade vi ihop. Hon bara, men ska du inte göra något annat än bara det här typ? Så jag bara, fan. Och jag kommer inte ihåg, jag hade olika namnförslag. Varav ingen kommer undan var ett. Men de andra kommer jag inte ens ihåg, men det var någon så här skitcringe inblandning. Men då blev det ju att jag bjöd in Fröken Snusk. Och hade så här, ja men ställ frågor som ni har. Och så ställde folk frågor och hon fick ju 7 pass på den videon. Vi kör ingen så här shot-runda för straff. Nej. Men jag tänker att du kan få 5 free pass på att säga nej. Oh shit. Ah! Ja men vänta. Eller vill du ha fler? 7 är bra siffra. Okej, 7. Ja, 7. Vi kör på det. Alltså vad fattar du? 7, nu har jag 2. Ja, Alltså, nu är du inte lika snäll längre. Nej. Men vad gjorde, för jag tänker ändå att det är ett koncept, men det krävs ganska mycket ändå av dig. Rent i, eller det känns som att du har väldigt bra självförtroende, att du ändå så här vågar ställa frågor. Alltså, ja men det skulle jag var säga. du så från början? Det typ blir värre nu. Att det är nu jag börjar säga fan vad jag vågar inte. För det är ändå jag som ställer frågan, fast det är inte jag som ställer den. Nej, så ska du ändå våga göra det. Ja, men då kände jag att jag hade mindre, alltså nu på senare har jag ändå blivit såhär, okej fan ska jag ställa den här liksom. Gud, alltså jag tycker det är ett så roligt koncept. Så har ni inte sett det så gå in och se det. För där bjuder du in olika kändisar, eller hur? Och sen så får dina följare då ställa frågor. Ja. Och det är ju sådana här frågor som man verkligen vill veta. Jag vet. Sånt som jag aldrig skulle kunna ställa här till exempel. Ja men det är ju så. Alltså jag får ju inte ställa sådana frågor, men det får du. Men att folk tackar ja. Det är otroligt faktiskt. Verkligen. Jag hade varit så... Alltså, nej. Alltså, då måste jag också få passa 10 gånger. Men tycker du att det har gått lättare och lättare med tiden? Att folk tackar ja? Det har nog gått lättare och lättare för då får folk se alltså, fler liksom, innan som gör det. Typ. Men dock, jag är ganska snäll. Alltså, folk tror nog att jag är alltså, så hård. Men om det är en fråga någon verkligen liksom, mår dåligt över eller inte vill ha med. Det är inte så att jag bara jo. Nej, för då kommer ingen tillbaka. Eller liksom, Nej, då skulle folk inte vilja vara med alla, med. Nej. Liksom.
Det är så jävla jobbigt. Ja. Så här kan man då sitta i din bar. Ja. Tyckte din pappa att det var liksom en självklar grej? Vad hände? En självklar grej att du började med sociala kanaler liksom? Ja, det skulle jag ändå säga. Båda mina föräldrar, fast då var det ju typ inte ens stort. Nej. Ingen, alltså så här, Instagram var ju knappt Nej, alltså, precis. liksom där. Så man fattade nog inte riktigt. Men det var ju förrän Musical.ly. För då sprängdes ju hela skiten. Då tror jag de blev så här shit, alltså. Och det är liksom... Var de aldrig oroliga att så här, shit du är så ung, hur ska det här funka liksom? Ja, typ. Jo, men det var de. Men jag tror ändå att mestadels var de inte det. För att jag har alltid varit en tjej som kan stå upp för mitt. Och skinn på näsan. Och jag har alltid liksom gått min egna väg. Så jag tror att de ändå, alltså, även fast jag var så ung, så tror jag ändå de alltså, på något sätt litade på mig att jag liksom hade koll. Ja. Men sen blev jag har ju blivit utsatt för saker när jag var yngre. Alltså på grund av mina sociala medier liksom. Ja, det är så. Ja, alltså folk var inte så snälla i skolan. Alltså inte alla, men det fanns ju folk. Jag och en kompis höll på att bli misshandlade. Oj! Ja, det var också helt oprovocerat bara för att de liksom kände igen mig. Jo, och då var jag typ 14 kanske. För att de störde sig på dig på något sätt då? Ja. Men alltså vi har ju alltid klarat oss undan. Liksom. Sen har ju de varit bra stöd. Men de har ändå sett att jag kunnat hantera det. Ja, för jag tänker, hade man varit liksom, man ska inte säga svagare, men hade man liksom varit mer känslig kanske, då hade det kanske inte varit en så bra idé. Nej. För att man formas, du har ju växt upp i det här. Ja, Det är helt sjukt, det är inte så många som har det. Nej, Vilket är helt men sjukt. det är jag typ ändå tacksam för. Du är det? Ja, för att alltså, vi säger att jag hade blivit offentlig nu. Att, så, man ser på många som, alltså för vissa går det på över en natt. Att de tappar ju liksom fotfästet. Jag har ändå stått på en stadig grund och liksom, jag har aldrig kunnat flyga iväg för att jag har bara vuxit upp med det. Liksom. Men hur har du hanterat kritik? För jag tänker det kommer ju längs vägen. Ja, alltså, som sagt när jag var yngre så hade jag ju verkligen, då var jag en tuff jävel, alltså jag sket ju. Ja, men jag har ju blivit mesigare fuck off allihopa. Jag har ju blivit mesigare med åren. Så att nu, fast nu får jag inte så mycket hat, jag gör inte så mycket som kan provocera. Men Gjorde du det förut? Nej, men då tror jag bara att det var, man märkte i mina videos att jag var ganska kaxig. Och sen var jag ju liten. Och sen hittade ju folk liksom fel på en. Alltså så här, jag hade ju glugg och jag blev ju liksom, min näsa blev en grej. Alltså folk gick ju på det de kunde. Men har du någon gång alltså har du känt att det har påverkat dig även om du inte vill visa eller liksom? Ja, men det tror jag. Alltså, 100%. Underliggande. Ja. Jag tror inte man kan få kritik eller hat och bara säga även fast man visar utåt. Men du upplevde aldrig att det var ett så stort problem att du var så här, jag orkar inte göra det längre? Nej. Nej, det är skönt. Ja, som tur är. Ja. Men i alla fall, jag tänker, vad gick du i skolan? Och gick du liksom ut? Först tänkte jag så, gick du i skolan? Men det är klart du gjorde. Ja, men det gjorde jag. Ja. Det var fan, alltså jag ville hoppa av gymnasiet. Eller Ville inte du gå. det? Men mamma var så här, du ska gå, du ska ha en examen. Typ. Jag bara, jag kommer jobba med det här ändå. Så hon bara, ja men vem vet om 50 år, alltså du ska gå i skolan, unge. Så. Och det är jag ändå glad för nu har jag en examen. Jag älskar djur. Det är typ det bästa jag vet. Gör det. Ja. Så jag gick i djurvård. Så jag är djurvårdare. Har du djur? Alltså, Jag har inga egna. Nej. Men mamma har 2 taxar Ja. som jag ser dem som mina egna liksom. Ja. Men Ska jag du vill, skaffa djur? Jag vill. Men jag vill inte heller skaffa ett djur och sen inte kunna ta hand om det. Nej. Så jag vet att jag vill resa och kanske inte ha tiden hela tiden. Och, alltså bara så här, gå ut och äta middag med tjejerna. Alltså så här, det funkar inte. Så det är en liten hund som står där. Det är du och Therese Lindgren. Ja, Alltså du kommer ju bli... du vet att det är hon som har born and raised mig typ. Är det så? Ja, jag var ju Therese första fan. Är det så? 100%. Fan Alltså, vad roligt. ja. Ja, vilka kollade du själv på under tiden du har liksom växt upp? Linn Ahlborg och Therese. Och sen Joakim, eller då var det Jockiboi TV, men Jocke och Jonna. Vart ser du dig själv? Alltså tänk om 5 år, då är du bara 27. Det är helt, alltså hallå? Vart ser du dig själv om 10 år då? Då är du ju, herregud, då är du bara 32. Alltså det är för mig fuck up i mitt huvud. Helvete. Har vi någonsin träffat en så här ung person? Alltså träffat, har vi haft med? Du är den yngsta. Jag tror det. Ja. 100%, vem skulle ha varit yngre? Yngsta? Ja. Jajamän. Nej, men om 10 år, då har jag ju 2 barn. Då har du 2 barn. Ja. Vad är jag då? 32? Ja, du är bara 32 då. Okej, bara 32. Jag tycker liksom det låter gammalt. Säg inte det, jag är 32. Men du får tycka det. Alltså jag tyckte, när jag var 22 då tänkte jag vid 30 är livet, alltså då måste det vara
klart. Klart. Ja. Alltså då har du barn, alltså då är allt klart bara. Nej. Så blir det inte. Men det är väl typ då livet börjar, säger många. Ja, kan vi. Ja, och det är Ja. då man liksom snyggast, alltså allt sånt där. Jag längtar. Du gör det? Ja. Bra. Även fast jag tycker det är gammalt. Längtar. Alltså det är så sjukt. Ja, Men det är också att du redan har ett hus och allting. Alltså vad ska du göra? Ja, men det är ju det. Ja, det är de här 2 barnen då. Ja, och sen det här är ett hus, alltså det är ju stort. Men, och det är stort för liksom 2 små barn. Men när de växer upp så tror jag inte man kan bo 4 här. Jo, det är klart du kan. Tror du? Ja. Eller? Jag vet inte. Nej. Du har flyttat med något större då? Ja. Hur snart ska du få barn, tänker du? Alltså min dröm är ju 28. Att jag då föder när jag är 28. Ja, just det. Alltså jag är också förlossningsrädd. Så där måste jag börja. Ja. Och liksom Och kolla. då har du tid på dig. Precis. Och jag tror när man är där så tror jag att kroppen gör sin grej. Och du är ju skapt för att skaffa Ja, barn. alltså liksom. tänk dig alla som har fått barn. Det tänker Ja. jag ofta på. Om alla de här klarat det. Exakt. Det är väl klart att du klarar det. Ja. Du är också en så tuff person. Tycker du? Ja, men du sa ju det själv också. Ja, Du är ju ja, cool. Men ser du själv att du fortsatt jobbar med sociala medier om 10 år? Ja. Det är det du kommer göra. Eller jag vill ju såklart kanske skapa något eget. Ja. Men vad det är exakt är jag inte 100 på. Nej. Men jag hade ju också lätt att såhär, om jag någon gång tröttnar, för nu håller jag på med sociala medier fortfarande för att det är kul. Men så här, jag vet väl inte, jag har hållit på med det nu i 10 år. Ska jag hålla på med det i 20 år till, jag kanske tröttnar. Ja. Och då jag älskar ju som sagt djur. Och att typ starta en hundsalong och så här, klippa hundar. Alltså fy fan vad mysigt! Jag vet, eller hunddagis typ. Ja. Tänk vad mysigt. Gå ut med massa hundar. Nej, jag hade levt loppan. Men du har ju en podd också. Ja, det har jag. Med Perla. Och där, vad gör ni i den här podden? Alltså där är vi ändå, för att så här, om man ser mig på typ YouTube och sådär, då kan man ändå tycka att jag är ganska vanilla nu. Men Ja, nu för tiden. förr var jag ju kanske inte det. Men i podden då kommer ju hon gamla Bella fram. Alltså det är ändå ganska, det är mycket diskussioner om, alltså inte kontroversiella ämnen så, men ändå lite. Vi är ju inte PK. Nej, ni båda är väl, alltså hon är ju inte heller PK. Nej, och sen så drar att- vi ut det av varandra. Exakt. Men liksom jag har haft så dåligt sex fram till jag träffade min pojkvän som jag har, alltså du vet, det är nu har jag bara jag har kommit, du vet, då var det bara så här, när är det här över innan? Alltså det var så här, fy fan vad jag fejkstönar. Ja, alltså grejen är att jag har också reflekterat över det här, alltså såhär one night stand och så. Alltså det är så fucking onödigt. Ja. Det är aldrig nice. Nej. Och alltså man kommer ju aldrig. Alltså jag aldrig. Det kan bli riktigt farligt. Ja. Men får du aldrig ångest efter typ ett sånt avsnitt att du bara, åh nej, jag borde ta bort grejer jag säger? Jo, fast jag skulle ändå säga att jag är rätt duktig i stunden att säga saker som jag alltså, står för. Det skulle vara om det är så här, stundens hetta och vi säger att det är någon annan podd som har snackat dåligt om mig, att jag går på liksom i känslor. Men jag är ändå rätt duktig på att se över hela grejen och vara så här, okej, vad kan jag säga och inte. Är du rädd för kritik? Nej, men jag är nog rädd för... Fast jo, typ lite. Alltså jag är typ rädd för bråk. Så jag hatar att bråka med folk. Alltså jag mår dåligt liksom. Men tar du åt dig av en liten kommentar om någon är så, du är så här? Nej, men om det är något som de faktiskt har en poäng i, då kan jag bli så fan. För då vet jag att det är sant liksom. Har du någon stress över att hålla dig aktuell? När du har hållit på så länge? Alltså det skulle jag inte säga. Nej. Det är väl klart man tänker så här, vad skulle jag göra om det inte går längre? För det är ju ett osäkert jobb. Ja. Men jag tror ändå att så här, de som, för vi har ju vuxit upp ihop, och, alltså jag och mina följare. Sen nu är jag inne i liksom en stadie i livet, jag är nykterist och sådär. Och sen då när jag får barn, då går jag in i en helt annan period. Så jag tror ändå att folk kommer vilja följa med. Exakt, och då tänker jag, då är dina följare i den åldern själv. Alltså, de precis. följer ju med dig hela tiden. Men när blev du nykterist? Vad fan är det? Det var valborg 2023. Snart 3 år sedan då. Så 3 år sedan. Och då var ju du bara 19 då, eller? Ja. Och hur lång tid hade du märkt av en problematik med alkohol? Alltså jag skulle ändå säga, jag är ju mellanbarn. Så man har ju varit lite kaos under åren liksom. Ja. Och jag tror att jag alltid typ har sökt kickar på något sätt. Och när jag typ fyllde 17/16, då började jag liksom festa och dricka. Men det var inte förrän liksom när man fick gå ut som det spårade, när det fanns hur mycket som helst. Ja. Så att jag hade ju, alltså när 18 där, jag förlorade i januari. Och då när jag gick ut, då söp jag mig tills jag inte kunde stå. Och så blev det ju varje fylla.
Så här, mina kompisar, jag är så tacksam för alla mina vänner för utan dem vet jag inte vad jag hade varit med om liksom. För de såg alltid till att jag kom till dörren. Alltså från taxin så bar de mig liksom till dörren och var så här, lämna över mig till mamma typ. Ja, så ingen lämnade dig ute typ. Men kom du någon gång underfund med varför det blev så här? Var det bara att du inte hade ett stopp eller var det något du ville alltså, vet du, dämpa? Efterhand, det måste varit det. Men jag har ingen specifik, du vet, vissa har ju en historia exakt. som är så här, det var på grund av det här typ. Jag har inget sånt. Och det har ju också, jag har ju blivit så här, vad var min grej då? Men det kanske bara var att jag inte hade ett stopp typ och att jag någonstans försökte fly från något. Men jag vet liksom inte vad det skulle vara, det är det som är konstigt. Nej, för annars kanske man har en specifik grej som man kände att man dämpade. Typ. Ja, exakt. Alltså, jag hade dålig självkänsla. Det kanske jag hade, jag kommer fan inte ihåg. Men det är ändå så coolt att du så ungt upptäckte det. För jag tänker annars kan det gå ganska många år. Alltså, men var det att det blev så extremt att du kände det här går inte? Alltså jag vet att jag mådde ju så jävla dåligt på dagarna efter. Jag var ju bakis i 3 dagar liksom. Och låg och spydde och det var ju någon gång jag inte åt på 36 timmar. Alltså vi ringde 1177 och var såhär, vad fan, ska hon lägga sig på dropp liksom? Alltså, du vet när man bara ligger och skakar i sängen. Och då tänkte jag såhär, för fan det här är inte värt. Men sen när det var över, då var det bara tjock liksom. Men min mamma påpekade det också ganska tidigt. Att såhär, för jag skulle spela en fotbollsmatch och dagen efter så blåste jag en sån här dräger. Och jag blåste över 1 promille, tog bilen ändå, körde till matchen. Och där när jag värmer upp så märker jag att fuck, alltså min hjärna, jag är full liksom. Min pappa är tränare också så jag var såhär, jag kommer inte spela typ. Och han fattade ju på mig liksom. Så han bara, åk hem. Och då mötte jag mamma på vägen ut och hon var ju jättebesviken. Och hon bara, du luktar alkohol. Och jag bara, va? Typ. Och sa hon att du vet det här du gör nu, det är sånt en liksom alkoholist gör. Och det var ju första gången jag hörde det. Och då blev jag alltså jag blev så ledsen och arg. Åkte hem, men det var ju typ det jag behövde. För hon planterade ju nog frö liksom. Men sen så ville jag sluta, men jag hade ingen anledning förrän jag träffade Rasmus. Just det. Som inte jag hade träffat han. Alltså jag vet inte. Och då kanske du hade fortsatt? Ja. Ja, men jag tänker att det är så svårt annars för att man är ung, man är ute och festar. Det är ju mycket av vem man är. Speciellt alltså under studenten. Exakt. Jävlar vad det var fart alltså. Men när du träffade han, var det givet då för att han sa till dig? Eller? Nej, alltså då fick jag, för då blev det inte heller lika roligt att bara bli helt full. Nej. Så att då sa jag till honom, för vi träffades i slutet av april 2022. Och på den sommaren så sa jag till honom att så här, jag tror jag vill sluta dricka. Och han är så obrydd och liksom, han bara så här, okej. Han ställde inga följdfrågor. Nej. Han var så här, okej. Och det var så skönt, för då var jag så här, okej, gud vad skönt, då behöver jag inte förklara mig liksom. Nej. Sen så drack jag ju då lite till, du vet under så här, vissa högtider och så. Och sen 2023, valborg, då var det sista gången. Och nu är det, alltså du kommer inte dricka igen? Vad jag känner nu, för att jag har försökt att så här, för att nu vet jag att det här kanske också bara är att man är delulu, men jag vill tro att jag vet min gräns. Att antingen kommer någon säga till mig och jag lyssnar då, eller så slutar jag själv. Men när jag har försökt liksom, typ det var någon midsommar, när var det 2024, som jag typ drack en sån här 7% i cider, fick panik. Ja, då fick du. Ja, alltså jag behövde gå och lägga mig liksom, och sova. För att jag kände när jag började bli lullig att jag liksom typ tappade kontrollen. Och för fan vad hemskt det var. Och jag kunde liksom inte bara bli nykter så här. Och jag fick panik verkligen. Men så gick jag upp och la mig, såg bort det och sen när jag vaknade då var det lugnt. Jag tycker det är svårt i sociala sammanhang idag. Nej, det skulle jag inte säga. Men det är ju, alltså, så här, det går ju till en gräns. Jag var ju typ på festival i somras och du vet, de första timmarna är det skitkul. Men sen... Ja, när folk blir så där full och man bara... Nej, det är hemskt. Och du vet, de säger något skämt till varandra, båda garvar. Och man är liksom inte på den nivån. Och man bara... Jag tycker ju folk är så störiga när de är full då. Ja. Alltså jag är så, skärp er. Alltså vad är det ni håller på med? Ja, och så såhär klänga. Ja, exakt. Och, man blir bara, jag höll på att bara ge en box typ och bara bort. Men din kille är inte nykterist? Nej. Alltså han dricker? Ja. Men skulle du säga att du är en beroende person i andra fall? Skulle du kunna ha andra grejer du ser att där kan du också... Alltså kanske, men inte om man jämför med andra. Nej. Alltså då skulle jag ändå säga att jag är normal. Jag snusade ju också i 6 år, men det har ju varit utan i 1 år. Så att nu har jag ingen beroende. Gud vad skönt. Ja, men nej jag tror... Men är du rädd för att börja med något för att du skulle ändå kunna falla dit lite? Ja, men det skulle jag ändå säga. Typ börja dricka något glas vin eller så? Ja,
Men alltså jag tror som att jag hade kunnat det. Ja. Men jag tror inte jag gillar känslan av att börja bli full längre. Varför vet jag inte. Men var det så när du drack att du ville dricka ofta? Eller var det de gånger du drack? Alltså jag hittade ju alla tillfällen jag okej. kunde för att göra det liksom. Ja. Det var i alla fall lördag, söndag. Nej, fredag, lördag. Tycker du det är jobbigt med prestation? Alltså kan det vara så att du jämför dig och bara... Fan det beror på. Alltså om jag gör något jag inte känner mig säker i. Typ med ingen kommer undan, då är jag lugn. För då vet jag hur jag ska göra. Men typ den här halloweenveckan, då är jag så här, fan vad är det jag gör? Alltså, jag har aldrig gjort det här. Nej. Typ så. Men nej, mestadels inte. Sitter du och jämför dig med andra? Nej, inte jobbmässigt. Eller jo, det kanske är mer jobbmässigt då än alltså, utseende och sånt. Jag är också ganska noga med att jag följer bara folk som ger mig något bra. Ja, det är bra. Så om det är någon som har så här, någon jättesjuk alltså så, kropp som jag bara, den här vill jag ha. Då följer jag för att jag är så här, det här kommer jag aldrig nå upp till liksom. Nej. Och det är ju ett jävligt bra tips. Alltså för det är där man kan liksom snöa in sig. verkligen. Och bara följa grejer och bara, det här är ändå uppnåeligt. Ja, 100%. Alltså det skulle jag ändå säga typ är den största grejen att göra. Så här, avfölj. För att... Om man blir triggad eller vad som helst. Bara så avfölj de här personerna. Okej, här har vi då sovrum. Ja. Just nu. Men En closet. ja, det ska bli ett kontor. Okej. Så det här, allt är provisoriskt. Liksom, det här ska bort. Alltså allt ska ju bort. Ja. Men här sover vi nu för att vi ska börja renovera på övervåningen. Just det. Så det är därför lite Tar kaos. ni in folk också som renoverar eller gör Nej. ni allting själv? Allt själv, typ. Det är så jävla Ja, coolt. allt själv skulle jag säga. Ja, han är ju händig. Har du någon, nu känns det inte som att du har det men jag frågar ändå, att med just hem, att du känner så här, det måste se ut på ett visst sätt för det måste vara fint utåt eller alltså... Alltså jag är typ tvärtom. Alltså jag är så här, grejen är att Rasmus kan säga, jag vill ha den här färgen på väggen. Och jag bara okej. Och du vet, det är ju det folk typ alltid bråkar om. Ja, alltså, exakt. de bara nej, ja. Det har varit väldigt så här, det här vill jag ha, det är fasadkulören. Men annars, typ så här, den här tapeten var det målaren som tyckte. Och den är ju jävligt speciell egentligen. Men jag var så här, jag litar på dig, så kör vi på den. Och sen så kommer vi liksom ta upp typ de här guldiga grejerna i liksom detaljer och allt. Jag vill ju ha det alltså maffigt här inne. Alltså nu är det ju fult. Har du satt in belysning här? Ja, men det är ju Så skitfult nu. Alltså, Vad är det dyraste du äger? det är nog min Chanel. Om det är så materiellt. Ja, det är det. Annars är det ju ett 100%. hus liksom och så. Men, men materiellt är det det. Vad är ditt nästa drömköp? Alltså jag vill ju ha en ny bil. Min dröm är ju en Porsche. Så jag skulle ändå säga att jag kommer satsa där. Det blir en bil. Har du dina kläder här? Ja, jag har alltså lite som sagt, det är ju Det är lite överallt. Här har jag lite. Men gillar du kläder och sånt också eller är du mer så här, det spelar inte så stor roll? Alltså jag skulle ändå säga att jag gillar kläder men jag är inte så, du vet, alltså fashionista. Det här är liksom, jag går ju oftast runt med mjukis och hoodie typ. Och där blir du inte lika mycket märken och så, eller? Nej, Nej. det är mer i typ om jag vill känna mig riktigt fin någon gång. Att jag har så här en fin väska. Ja. Men inte vardagligen. Alltså så rik är jag inte, kan jag säga. Men om 10 år, Då. när jag kommer på återbesök. Usch vad gammal jag är då. Då kan inte jag hålla på med den här showen. Okej, då går vi in till badrummet. Ja, och jag Gud, vågar så ändå kul. säga att du kommer aldrig ha varit i ett sånt här badrum. Är det så? Alltså, för att jag har ett jävla hår. Ja! Hallå, det är ett nytt rum där inne. Det är, alltså, För då har ni byggt igen där i köket typ, eller? ja, här var ju gamla köket liksom. Jag går in. Ja. Du, Här så har jag ju ett stash. Så att Oj, de här är det finns ju ett stash. annat, men det här är faktiskt sorterat. Mestadels. Och sen är det så lite klubbor här. Ja, jag håller på att göra en jävla julkalender till Rasmus. Nej, vad gulligt. Jag ska få en julkalender, jag dör. Men, Okej, vadå? Det här är liksom sånt som ska användas kanske nej, men framåt. typ här har vi läppar. Aha. Och då är det liksom allt som är läppar möjligt. Liksom. Ja. Sen här är det lite random, men det är mestadels dusch och hår. Ja. Här är också hår. Här är hudvård och hår. Sen om man går under här, Det är verkligen så labyrint. alltså stash. Sen här borta hittar man det här. Här har Vad är det här jag då? alla basprodukter. Men alltså använder du det här? Eller det här är Nej, sånt? Nej, det här är sånt. Eller, om så här, du... det här har jag använt Ja. liksom. Men den här Men det här är har inte jag du använder just nu. Nej. Här har vi liksom Charlotte Tilbury. Ja, det är lyxigt. Mycket bra. Och grejen är att Rasmus fattar inte, för jag har en flyttlåda där uppe som är alltså fylld med necessärer med smink. Alltså en hel flyttlåda. Och han trodde det här var allt. Jag bara,
Alltså det kommer bud under 10 års tid. Alltså det här är stash. Så här, vill du ha något så kom och ta. Ja, exakt. Det är ju så. Här kommer dina kompisar och bara, Ja, tack snälla. en Sephora-butik. Ja. Vad har man mer? Alltså här går du bara in och letar rätt på saker. Ja, typ såhär när jag duschar så bara oj vad vill jag ha? Ja. Kanske den här idag. Bara, nej jag vill ha den här idag. Alltså jag vill se din vision av hur det ska se ut här inne när du är klar. Jag ska typ försöka hitta någon bild. Har du någon bild? Men det vad är tror lite jag. din stil liksom? Ja, alltså det här var ju Ja. bara liksom så inspo. Här. Ja, precis. Och du ska ha lite såna fina hyllor och grejer. Här då? Är det här du gömmer din hudhår? eller? Ja. Är det här ditt? Ja, Nej. vad tror du? Det här är inte ditt? Nej. Nej. Okej, så han fick det skåpet och du har resten eller? Ja. Men jag ser ändå så att jag har inte så mycket hudhår. Nej, jag ser det. Eller hur? Alltså jättelite. Ja. Vart har du liksom... Vart är hudvården undrar jag? Ser du? Är den här eller? Ja. Vart? Här har vi liksom ett serum. Aha. Men har du en rutin? Nej, alltså Nej. nu har jag ingenting alls. Men vad tvättar du ansiktet med? Vatten. Alltså nu. Och om jag har smink, då har jag liksom alltså cleansing Ja. gel. Men har jag inte smink då tvättar jag inte ansiktet. Nej, det är ju helt okej. Det är ju helt OK. Alltså jag älskar vatten såklart. Ja okej, men du har en rengöring i alla fall. Det känns Ja. betryggande. Men sen jag går i så här perioder. Att så här, ibland så vill jag ha en rutin. Typ den här har jag använt. Ja, vad är det här för märke då? Det är Aldrig nytt. sett. Jaha. Billigt och bra. Ja. Det är som de här, vad fan heter de? Ja, det är lite som The Ordinary-grejen, Exakt. eller hur? Ja. Att det är lite så enkla, ja precis, niacinamid, zink. Och där Retinol. Retinol. Så avancerat. Men jag är väl mer kanske parfymer då som Ja, jag jag har. fattar. Men okej, då kör du något av serumen. Har du en kräm sen? Ja, den här. Ja. Men här är jag heller inte så noga. Alltså Nej. den här har jag ju nu då. Ja. Det är en lite så här tjock-ish. Ja. Men du ser den här är typ slut. Ja, så Den har här du- hade jag ju när jag gick på isotretinoin. Ja, för du har gått på en aknebehandling. Ja, och det gjorde jag förra året. Ja. Och då använde jag så mycket krämer hela tiden. Så när jag slutade då blev jag less. Men du fick akne. När Ja. fick du det? Alltså jag har haft akne typ till och från i hela mitt liv. eller så. Men sen jag typ var 11. Och sen började jag på aknemedicinen när jag var typ 15. Så fick jag inte svinkopper, svinblåsor. Alltså Aha. någonting. Ja, jag vet inte fan. Det gjorde skitont. Slutade med den. Sen gick det då typ 6 år. Och då fick jag tillbaka aknen. Och då var jag så här, okej, nu börjar jag. Och sen Just nu har jag det, ingenting. för man kan behöva så ja, göra en till. Så då gick du på den ett år typ eller? Ja, 8 månader. Ja, och då måste man ju nästan bara använda något sånt här Ja. som är, alltså man Alltså, får inte vet- använda något. Jag hade sår konstant i mungipan. Alltså så konstant. Jag kunde jävla- inte gäspa liksom. Nej. Jag bara, Nej, det så är här ju, man typ. är ju så torr. Ja. Alltså hela en själv. Nu känner du inte så här, nu måste jag verkligen ta hand om det här så det inte kommer tillbaka. jo, men jag har inte haft en finne på ett halvår. Ja! Det måste vara en dröm. Hoppas du inte behöver göra en kur till. Nej, utan men då utan hade det hålla kommit sig nu innan Ja. ett halvår. Ja, det är så. Sen kan man ju få så här vuxenakne Ja, tror jag. precis. Men Ja. hoppas jag fan inte att jag får. Nej. Men har du känt att du måste jobba mycket med huden efter att du har fått ärr och att du sa okej. jag Ja, måste- men jag ärr måste. men jag hade ärr sen innan. Men de har blivit bättre tycker jag efter medicinen. Mm. Men jag har ärr, men jag bryr mig typ inte jättemycket. Nej, Men alltså det här, jag har ju liksom grejer här också. du har lite allt möjligt. Det här kan Här jag ligger det plocka massa fram. trevligt. Ja. Glycerin. Så idag kanske jag är sugen på den här istället Ja. för den du hade. Ja. Jag hade här. Ja, och då plockar du fram det här i Ja, lådan. dock den här. Den är trevlig. Den är jag brydd om. Ja. För den älskar jag. Ja, den tvättar du ansiktet med. Ja, den här är fan riktigt jävla bra. Jag älskar också de där. Ja, de är Men otroliga. SPF då, är det något du... Ja, men det Är du duktig med? Ja, det är jag kung på. Ja, det är bra. Här har vi lite SPF här bak. Mhm. Det är lite hårgrejer, lite body lotion, parfym. Jag har ju ganska torr hårbotten. Ja, Så att den här har jag ju. just det. Har du upplevt något håravfall eller har du... Ja, men det har jag. Precis som Mirabelle nämner så är det många av oss som upplever torr hårbotten just nu. Och den här delen av videon är ett samarbete och jag tänkte att vi skulle djupdyka in i varför man får det och hur man kan motverka det. En väldigt vanlig anledning till att man får torr hårbotten, det är för att det har byggts upp produktbeläggningar. Så när vi använder torrschampo, vi använder stylingprodukter, volymos och så vidare, så lägger det sig som en
en beläggning i hårbotten, vilket gör att vi både stoppar håret från att kunna växa ut, vilket kan leda till håravfall, men vi får också den här torra, flagnande och kliande hårbotten. Och ett av mina bästa tips, det här har ni hört 1000 gånger, men det är att detoxa håret. Och jag älskar Metal DX just för att det både rensar bort metaller i håret, som man kan få när man har till exempel egen brunn, man kanske är ute på landet eller man reser i vinter till exempel. Ska ni på någon utlandsresa till exempel så måste ni ha Metal DX med er. För att den tar bort metallerna, men den detoxar också på ett väldigt snällt sätt. Så håret lämnas inte frissigt och torrt efter, utan den detoxar men på ett väldigt snällt sätt. Så den här använder ni då som första steg i duschen. Den kan användas vid varje tvätt, eller som jag brukar göra så använder jag den lite då och då när jag känner för att få bort lite mer metaller, detoxa lite mer och så vidare. Men om ni är en längre period utomlands eller ni kanske bor någonstans där det är egen brunn, då kan ni köra den varje tvätt. Efter det så använder jag Metal DX och deras inpackning. Och den här kan ni ta i hela längderna. Jag brukar börja ungefär härifrån och ner och sen bara dutta lite här uppe. Och den här hjälper då till att mjukgöra håret, vårda håret, ge den allt det behöver. Men den sätter också stopp för att nya metaller åker in i hårstrået. För ibland när man får metaller på längderna, då gör det att man till exempel har styling håller sämre, håret går av, man kan få lite så här gul-orange ton på det. Man får helt enkelt den här missfärgade och lite dassiga looken. Så då hjälper den här till så mycket. Ett annat steg som ni inte får glömma nu vintertid, det är att återfukta håret med olja. Jag gör både det här i blött hår innan jag fönar det, men det är också en så viktig del av rutinen att jag tar det både morgon och kväll. Så jag tar bara en liten ärta av oljan så här, tar in i händerna och sen så går jag in i håret så här. För det man gör är att man både återfuktar håret, men man stänger också ute all yttre fukt som kan påverka håret. Så man liksom låser in fukten i håret som man har adderat, och när du sen sover på till exempel bomullsörngott eller så suger det åt sig lite fukt från håret, och då har du ju smörjt det med olja, vilket gör att det inte kommer torkas ut under natten. Och nu när vi också har massa halsdukar, vi har kanske ull i kläderna, så kommer det här hjälpa så mycket. Så jag länkar alla de här produkterna under videon om ni vill kika in dem. Men jag går också på betablockerare. Aha, varför? Jag har hög vilopuls. Det var också en grej med alkoholen, att när du är bakis så går pulsen upp. Och då fick jag, man vet ju inte varför jag fick hög vilopuls liksom. Om det var för att jag drack intensivt och bla bla bla, men då borde den ha försvunnit. Ja, exakt. Men då har det varje dag liksom? Ja, så min puls ligger på typ 130 i vilopuls om jag inte tar medicin. Alltså även när du sover då? Alltså, om jag ställer mig upp på morgonen och inte tar min medicin, då går den till 130. Och typ 90 då kanske när jag sitter. Men du ska ju ligga, är du över 100 så är det ju Tachiadyl och fan. Okej, så du går alltid på betablockerare? Varje dag. Men torr hårbotten har jag. Ja. Men om du såg den här är också. Just det, för också hårbotten. Ja. Är det här också det här märket? Eller? Ja. Toner. Just det, det är en toner. Och där har du också någon liten toner. Ja. Alltså det roliga är att jag tänkte bara, ska jag städa i ordning här innan? Så jag bara, nej. Nu har jag det som det Ja, det är väl jättebra. Håller du på med sånt här? Men ibland. Men jag håller ju inte i det som man ska ha. Men det är skönt. Massage. Eye patches? Yes, det där är så jävla nice. Ja, Sommar speciellt. Och bara. Man känns så lyxig. För man kan ju ändå säga att när du började då med videos, var det mycket mer beauty då än vad det är idag? Ja, men det tror jag. Ja, speciellt. Alltså, det är bara de typ 3 senaste åren som jag har gått ifrån beauty lite. Ja, det är det. Och det är inte för att jag inte tycker det är kul. Det är väl bara för att så här, om det känns som man ska hålla på med beauty, då ska man vara Felicia Aveklev. Alltså du ska liksom göra riktigt bra. Ja, då blev det så extremt. Ja. Att man måste göra hennes otroliga och då Halloween-sminkningar. Nu hänger jag in här. Hej då. Ja, du känner så? Ja. Att då kan du inte göra det? Nej, jag är inte så duktig egentligen. Förutom att sminka mig till vardags. Ja. Med så ögonskuggor och sånt. Alltså jag tänker att folk blir så inspirerade, för alla är ju inte så duktiga som Felicia Aveklev. Nej, ja, det är i och för sig sant. Att är man liksom en vanlig person, då vill man ju bara ha tips där. Du har hittat ett serum du gillar, det är ju kul. Ja, jo men det är så. Okej, men då är jag ändå lite beauty girl, tror jag.
Vad tvättar du? Har du dina hårtvätt och sånt här? Nej, de är ju slut förutom den här. Vad brukar du köra? Jag brukar köra, den heter typ Tjuvemura. Ja, men gud så lyxigt. Vet du den? Ja. Men den hade nyss var typ en gröna, men sen har jag haft en orangea. Men de kostar ju för fan 1000 styck. Jag vet, de är skitdyra. Men de är bra, tror jag. Vet. Du hade ju ett K18 torrschampo där. Ja. Det är otroligt. Är det? Men det ska jag typ börja använda. Ja, för det är verkligen så bra mot det här som du har. Va? Jag tycker Batiste är skitbra. Men du sa också att du är torr hårbåten. Men du sa att du var torr hårbåten. Kan det bero på att du använder det här? Nej. Säkert inte. Ja, och så har du en liten sleep bedbugs bite. Ja, den Vad är det ska där? vara... För att sova bättre typ? Ja, typ. Alltså det är inte... Alltså det är ingen sömn... Nej, det är inte melatonin eller inget sånt. Nej. Det är typ så här vitaminer. Ja. Men du, vad är din favoritparfym? Jag skulle ändå säga, jag gillar Essen som fan. Ja. De är väldigt Det är bra. många som har de här parfymerna. Alltså. Ja. Jag har typ aldrig testat dem. Har du inte? Nej. Är det här din favorit? Nej, min favorit är i sovrummet tror jag. Men du kan lukta på den här. Du ser ju, jag använder mycket. För att det är väl grejen att alla är dupes på någonting typ, eller hur? Men den där luktar ju ganska ungt. Alltså Ja, nästan exakt. lite så fjortis liksom. Den här har jag använt Black mycket, Opal. men den är också standard. Ja, Så jag- klassiker. Ja, men det är typ tråkigt då. Ja. Men vet du, ibland brukar jag blanda parfymer. Ja, alltså det är typ, nice. jag älskar vaniljparfymer. Ja. Jag har en till från Essen som är vanilj. Som jag tar och sen tar jag då Black Opium. Och då blir det liksom en helt annan doft. Men den här då? Den är också en gammal klassiker. Gillar du den? Good girl. Jag har inte använt den på ett tag. Nej, lilla skon. Ja. Men här har du också något serum för fransarna kanske? Ja, den där är bäst Kör du det? i världen. För du har ju också extrema fransar. Tycker du? Som är så långa så att de ligger ju uppe på dina vryn. Typ bara... De är ju skitlånga. Ja, men det är tack vare den. Är det det? Ja, den där är Jag har hört skitbra. många gillar den här. Ja, den är riktigt bra. Är det här också något du gillar Ja, för kroppen? till vaniljen. Ja. Smörja in det med det här. Very, very Men jag är inte nice. duktig heller på att smörja in mig. Om jag inte är torr och det kliar. Ja. Då smörjer jag in mig. Men som sagt, här är också mitt stash. Det här använder jag oftare än det. Ja, du gör det? Ja, Här här är är det. till Tjuvemura. Den här hade jag nyss. Precis. Hårinpackning. Det är så trevligt. Jävla dyrt bara. Här är väl solkrämer. Krämor, grejer. Och sen har du en sån... Alltså det här undrar jag så mycket. Finns det här i Sverige? Bath and Body Works. Finns Nej. det? För det här är väl lite amerikanskt. Det är den här vaniljen. Som du inte gillar. Nej, som du gillar. Alltså här är det kvar i Halloween tänkte jag säga. Nu går vi in i plastskynket. Ja, så nu går vi in i timstugan. Vad sjukt, så den här stilen var det överallt innan eller? Ja. Vad sa du, är det strax över ett år som ni har bott här? Ja, 1 år i december. Ja, så det är inte ens ett år. Nej. Så ni har ändå varit duktiga, effektiva. Hur ofta håller ni på då och snickrar och grejer? Alltså det går i perioder. Typ på sommaren då gjorde vi mycket. Ja. Men sen har vi nu hamnat i en svacka på typ en månad. Men nu igår så körde vi upp det där. Ja. Så nu har vi ändå börjat här uppe. Ja. Och här uppe ska vi göra master bedroom, alltså hela våningen. Så det här blir bara ert liksom? Ja, så- med fullt med garderober och grejs. Jag tror att vi kommer stå ut den här väggen, den här, och liksom ha ett alltså, helt så öppet. Alternativt att vi har typ en sån här sida kvar och sluter den andra. Alltså det kommer vara så stort. Ja, jag vet. Men vi får försöka fylla ut det. Vi har nog mycket skit att fylla ut med. Ja, det är så. Här är lilla toan. Halloj, är du här någon gång? Nej, inte längre. Men när vi bodde här uppe, då var jag här. Ja. Så jag har ju liksom Jag grejer har här. lite små grejer kvar. Det här är OGs. Ja, verkligen. Alltså de här gamla skimmerprodukterna. Gud alltså. Det Den är också så en... glittrig. Den här är dock nice. Men det är också en doft som man alltid kommer minnas. Ja. Okej, här har vi din sminkrutin. Kan inte du guida oss igenom Jo, ska vi börja från... start? Jag har ingen primer. Ingen primer. Nu har du tänkt för mycket på Jocke. Men jag har den här som jag använt alltså typ av någon gång. Ja. Det är Bare Minerals. Den är väldigt tjock eller vad man säger. Täckande. Men en som jag brukar gilla, jag vet inte om du tänker på det nu, men mitt smink är lite glowy. Ja. Och det är ju Vet inte om du tänkte på det nu, men... det är Charlotte Tilbury.
Ja, den här är typ Det slut. där är så trevligt. Men den är fan helt otrolig. Jag älskar Tar du den. den innan den? Jag tar antingen eller. Okej. Eller ibland om jag typ så här, har något som jag vill täcka, då tar jag den där och sen den andra på. Har du bara den idag? Ja. Så Det är jävla en nice. otrolig hy nu alltså. Ja men jag vet. Alltså snälla låt det vara kvar. Hur Ja. skönt känns det? Som fan. Ja, när man har haft sämre hy och man bara wow, alltså du kan typ vara utan smink. Ja! Alltså jag går utan smink 90% av min tid. På livet. Nej, så trevligt. Vad fan har man sen? Jag tar nog bronzer sen. Ja. Hiccups. Ah. Och sen gör jag nog mina bryn. Då har jag den här är min favvo. Jag har en till här inne som är en liten stump. Men den här är ny. Och det är Benefits. Ja. Helt otrolig. Alltså jag älskar den. Jag har också ganska mörka bryn för att vara blond. Nu är inte jag naturligt blond men alltså så. Nej, men du är Så ju jag typ, färgar ju inte mina så som bryn. du är här är du väl? Ja, I ditt jag- eget. 8. Sen går jag nog på den här. En Bare liten Mineral. bronzer. Ja, det är en det är blandning. alltså bronzer och Blush. blush i ett. Men den är vad fin faktiskt den är. otrolig. Ja, Den såg jättefin ut. den är jättefin faktiskt. Sen om jag vill vara lite mer brun då tar jag en till. Fast brun. Ja. Bronzer, vad fan heter det? Ja, bronzer. Puder. Från LH Cosmetics. Ja, det Yes. där är billigt och bra. Ja. Är du en person som tvättar dina borstar? Inte så ofta som man ska. De här är ändå ganska tvättade. Ja. Nyligen. Ja, så Men- du gör det någon gång? Men alltså det är ju en gång per år typ. Charlotte Tilbury igen. Ja. Highlighter. Sen när jag har lagt det här, jag använder inget puder heller. Nej. Då tar jag settingspray Ja. för att sätta det. Och sen då har lägger jag alltid min sån här antingen i bhn eller i byxkanten för att värma upp den. Aha. Ja, och sen böjer jag fransarna. Här har vi också lilla stumpen, du ser. Ja, det här är den. Den lever sitt lilla sista Men liv. du tänker aldrig att du ska föna på den eller göra något sånt? Utan Nej. du bara värmer upp den lite Ja, lätt? jag lägger den bara i byxkanten. Ja. Why not? Och sen mascaror. Ja. 2. Den här är nog japansk tror jag. Så den här är längd Ja. och den här från Rebecca Stella är volym. Så den har jag nu. Men jag Hur brukar mycket också... av sånt här får du och hur mycket köper du? Jag köper ingenting. Nej, det gör inte det. Nej. Alltså- Kanske om jag ska vara så här riktigt specifik. Typ den här är nog rätt svår att få så här Ja. PR eller så. Om den här nu tar slut då? Kommer du använda något annat du har fått då? Eller kommer du köpa tillbaka den? Jag kommer nog använda någon annan tills jag köper den. Men jag är också ganska lätt tror jag och gillar mycket smink. Så. Inte så Du är inte så jättepetig. noga. Nej, men den här är ju sönder. Men det här är som, den var så fin. Det är en Ja, highlighter. det är Ofra. Oj, yes. Den åkte i golvet. Men den är helt jävla otrolig. Ja, den blir så jävla skimrig och Ja, fin. så jag älskar faktiskt den ändå. Ja. Man får bara vara lite försiktig. Concealer har jag ju Gud, alltså, du har verkligen fått ett Charlotte Tilbury-bud. Ja, Det är allt jag ser här. älskar dem. Men det här använder jag ibland, concealer. Men inte jätteofta. Nej. Så den här har vi lite så här mellanting. Men det är nog det. Sen har jag ju läpppennor och så. Har du någon sån läppkombo som du brukar köra? Ja, min favvo ja. Ska jag hämta den? Jag har inte den här. Här i är det bara, ni kan få se, det är mer bara borstar och grejer. Här har vi min favvo. Okej, här är kombon. Det är Leonoites läpparna. Aha! Den här, alltså deras är den bästa någonsin. Va? Alltså vet du krämig Jag har aldrig och lätt. sett den. Den är, den var... Åh jävlar vad Ja! krämig. Men hur sitter den sen då? Men det Nu kan du sitter- smudga den lite. Ja, Kommer den sen sätta sig? ja, fast inte så att den sitter hela dagen. Nej, Man får men fylla vad på. gör det? Ja, jo. Ingenting. Nej. Men sen den här tycker jag också är helt otrolig. Och den här håller faktiskt länge för att den är så tjock på läpparna. Så då kör du den där över? Jag vet inte om man ser, alltså, Jo. ser att den är så här. Ja, det är ju inte som ett så här bara lätt genomskinligt gloss utan det är lite mer. Nej, och den luktar vanilj. Din favorit? Alltså, vaniljtjejerna. Vad av det här, om du nu skulle köpa de här grejerna, vad hade du köpt? Om. Ja. Den här 100%. Den här har jag faktiskt köpt. Ja, Och de här då? det är det nya där ja. Ja, usch, det där bara. De här har jag faktiskt köpt. Man bara, jo. Den här tycker jag också, alltså Charlies highlighter. Ja. Helt otrolig. Den också, alltså allt. Ja, Jag vill gillar säga den allt. då. Ja. Jag har liksom en stabil makeup-rutin nu som jag bara hade kunnat köpa om. Vad lägger du, ja just det, du lägger mycket pengar i det här huset. Kostar. Vad har renoveringen kostat so far? Alltså det är så svårt men det är i alla fall 500 000 skulle jag nog säga. För det är liksom köket och bara fasaden. Det var ju typ så 8 burkar, en burk kostar typ 5 000. Alltså så. Fan har vi gjort mer. Soffan kostar 40 000. Soffor är inte billigt. Nej. Vad räknar ni med, har ni liksom en budget för vad det ska kosta? eller? Nej. Nej. Där vi vill ha liksom en buffert ifall någonting bara skiter sig. Ja. Tvättmaskinen tar Ja sönder, exakt. typ. Alltså fatta vad fett hus, alltså tänk dig när du då är 32.
Fattar du hur fett du har det då? Men det är så, vet du, det är så skönt för då kommer vi vara klara när alla andra börjar. Exakt så. Och då har vi liksom förmodligen barn. Och vi behöver inte ha barn och renovera. Okej, nu har jag några frågor till dig. Det här är mer din roll. Shoot. Gillar du att sitta på andra sidan? Tycker du är obekväm? 50-50. Ja. Du känns ju inte så obekväm. Alltså du är Nej, så... men jag är ganska öppen ändå. Ja, så att du känner ju inte... Alltså, och jag har inga sådana frågor. Vad är det bästa och det sämsta med influencerlivet? Alltså det bästa är 100% att man är, vad säger man, tillgänglig. Nej men mycket fritid. Ja, precis. Eller du kan liksom vara Ja. vart du vill och fortfarande utföra jobbet. Det sämsta, fy fan vad svårt. Alltså jag älskar, alltså folk pratar så mycket skit om den här branschen. Men jag älskar den här branschen. Vi var inne på det här med att typ måla upp en helt sjuk kroppsideal. Det skulle jag nog ändå säga är det negativa, att mycket av det är fake. Alltså mycket är bara fasader. Känner du själv att du har påverkats av det här idealet? Alltså lite, men inte så mycket. Men det tror jag också är för att jag inte följer någon som har ett sånt ideal. Hade jag gjort det, alltså som sagt jag är uppväxt med som Tua Helgesson och Therese Lindgren. Alltså det var en helt annan grej. Ja, gud ja. Nej, och det är inga grejer när du får en kommentar att du bara, jaha, då har jag det här felet, nu måste jag rätta till det typ. Förr var det så, jag hade mycket komplex över min näsa. Ja. För att någon skrev det typ. Ja, och för såhär, häxnäsa typ. Och då är jag så, jag kommer operera när jag är 18. Ja. Sen har jag inte gjort det. Nej. Och Men- nu kanske du har kommit över det. Eller liksom att så, Ja, whatever. nu tror jag inte jag kommer göra det. Nej. Jag vill tro det. Ja, nej, jag tror inte det. Rasmus också säger du ska fan inte göra det. Nej. Har du gjort några operationer eller någonting? Inga operationer, Nej. men jag har gjort fillers. Alltså bland annat har jag gjort fillers i näsan, så jag vet inte hur mycket som är kvar och inte. Jaha. Ja. För att Men- få den... Alltså man typ fyller här så att den blir alltså illusion mindre. Men det var också, när fan var det, 3 år sedan. Så jag vet inte om det är kvar, alltså säkert lite. Och sen har jag läpparna, det har jag inte heller fyllt på typ 2 år. Men det är inte så här, alltså tittar man på en bild när jag är 17 och nu så är det inte så här, wow. Nej. Liksom. Det är ganska samma tjej. Ja, men jag har inte gjort någon operation, nej. Vad drivs du mest av? Pengar, kändisskap eller bekräftelsen? Pengar. Alltså jag bara hörde första och jag var så här nära på att avbryta det. Bara, pengar! Du bara, skit i det andra. Ja. Här är pengarna. Ja. Har det alltid varit det? Ja, alltså, eller inte så här pengarna, alltså, utan bara för att så här, säkra min framtid. Mer så. Okej. För framtida jag. Inte för att jag ska leva på det nu. Alltså, jag har så jävla mycket pengar. Utan bara för så här, okej, då vet jag att det kommer in. Så jag är safe några månader till. Ja. Skulle jag nog säga. Vad Men unnar du dig? jag har ju unnat mig 2 väskor. Aha. Och de har jag köpt under 1 år. Så att Vad då för väskor? jag ska hämta dem. Ja. Här kommer de. Här skulle jag ändå säga, det här är det jag Oj, unnat mig. dyra väskor ser jag direkt. Först de här då, mina Louis Louboutin. Vuitton. Köpte dem i London när jag var där i mars. Gud så flott. Ja, alltså de är så snygga, sexiga, så jag älskar dem. Jag har använt dem en gång, så det här är verkligen så här exclusive, när det är fina grejer. Ja. Sen, Gud så klassiska. oj, Ja, är de köpt nya eller är de köpt vintage? nya. Åh herregud. Så här har vi Så dyr. min Chanel. Ja, det var min första. De är Men- inte billiga nu. Nej, det är de verkligen inte. Och det här var ju, jag sätter ju ofta så här mål. Typ så här, så här, när jag har gjort det här, typ när jag startade AB och hade liksom tjänat in en bra slant, då var jag så här, då ska jag köpa den. Så då köpte jag den. Det här är också, alltså, den här använder jag ju så lite jag kan. Du vill inte slita på den? Nej. Men sen köpte jag den här nu när jag var i Paris. Så söt. Ja, jag älskar den här. Jag tycker den är skitsnygg. För att nu har jag liksom en svart och sen ändå lite roligare. Men gillar du märkesgrejer och sånt? Ja, jag är ju en materiell person. Det är som att jag vill ha en fin bil. Ja. Men ja, det är jag. Men alltså väskor tycker jag ändå är en rolig grej och skor. Okej, så du jobbar för att både unna dig saker men också säkra upp sen. Ja. Hur tycker du sociala medier har format dig på gott och ont? Du vet ju inget annat. Eller liksom... Ja, men jag kanske har lite skev verklighetsuppfattning. Alltså såhär, med jobb. Alltså såhär, egentligen så går du från liksom 7 till 16 och det är det du gör. Men i min värld så är jag såhär, gud jag hade aldrig liksom. För att jag har aldrig gjort det. Nej. Men det är så den verkliga världen funkar. Men sen det bästa, jag vill ändå tro att jag har blivit ganska ödmjuk. På grund av att jag, alltså ändå när jag började så fick jag, då hade jag liksom haters och allt det där. Och jag tog mig liksom igenom det med att vara snäll och huvudet högt. Och jag tror ändå att det har format mig att så här, vara snäll mot andra. Och ändå att jag har fått ganska mycket skinn på näsan. Du var aldrig någon sån drama-tjej som var med i såna?
Nej, inte och gjorde drama. Nej. Men jag var ju som sagt ganska kaxig. Men jag var inte det till en specifik person. Nej. Utan mer allmänt framför kameran. Alltså man ser att jag liksom försöker vara någon jag inte är. Typ. Och är sådär. Men du hängde inte ut folk och liksom var taskig? Jag gjorde väl det någon gång med någon tjej som... För vi var 3 stycken som var stora på Musical.ly. Det var jag, Amanda Emilsson och Natti. Och så hängde jag ut Amanda Emilsson typ någon gång på Insta-story och det blev ett jävla hallå. Och då fick jag lära mig min läxa. Ja, det ska man inte hålla på med. Nej, jag tänker det men måste då var jag bli... också typ 15. Alltså så här, jag var ju ett barn. Ja, dina andra. Du hade liksom sociala medier istället för att gå i skolan och vara så. Ja. Men känner du att folk har sett på dig på ett annat sätt för att du håller på med... Alltså jag tänker skolan till exempel. Ja, men det tror jag. 100%. Dock nu när du sa det här med hänga ut, det kommer jag ihåg nu på Videofy Me. Då när jag var typ 10 till 12 kanske. Där hängde jag ju ut mina lärare. Va? Ja, för jag fattade ju inte att de skulle se det. Nej. Då blev jag kallad till rektorn och morsan fick gå med och säga förlåt. Typ. Alltså massa sånt. Du tänkte så, whatever, det här är inget som de kommer kolla. Nej. Vad sa du för elakt? Typ så, Karin, hon var en jävla kärring idag. Alltså du vet så. Alltså det är så sjukt. Ja. För att du var ju ett barn. Ja. Alltså barn kan... Hur ser du på barn och sociala medier idag? Nej, nu är jag såhär, gud! Alltså jag var 10-11 år. Alltså what? Men det känns ändå som att då var det inte heller en sån stor grej. Så här, TikTok, alltså nu versus Videofy Me. Alltså på Videofy Me, där finns det inga pedos eller så här äckliga gubbar. Men på TikTok, det är ju toxic där. Så om du hade haft barn själv nu? Nej, då de hade fan inte fått ta TikTok. Du hade inte låtit dem... Nej. De fick vänta tills de fyllde 18. Alltså helt instängd. 20. Den här har vi varit inne lite på att jag tycker att du uppfattas väldigt stark och självsäker. Om det alltid har varit så. Men du har haft några dippar. Jo, men det har jag absolut. Men jag skulle ändå säga att jag mestadels har varit rätt hård. Hårdare förr, som sagt. Ibland när jag liksom går igenom något nu eller något som jag tycker så här, fan jobbigt. Då försöker jag ändå dra fram den här manteln av 15-åringen. Liksom, att nu måste hon fram här. Vad gör du om du tvivlar på dig själv? Eller gör du något sånt där? Alltså du bara... I don't know, det har aldrig hänt. Jag vet inte hur det känns. Nej. Jag säger till Rasmus vad det är jag typ tycker det är jobbigt med mig själv och han bekräftar mig. Ja, det räcker. Ja, alltså han är ju verkligen alltså, the hero of my life. Ja. Alltså så är det ju, han är ju min klippa. Alltså vad fan hade jag gjort om det inte var han? Då hade jag säkert lagt upp någon jävla TikTok och sökt uppmärksamhet typ. Alltså 100%. Ja, så kanske det blir. Eller att det är lättare att det blir så. Ja, eller så vad gör man annars? Vad gör folk? Alltså, jag vet fan. Det blir liksom misär. Okej, nu tänker jag innan vi går vidare att jag ska ställa de 3 frågorna som du alltid brukar ställa i slutet. Okej, kör. Har någon ställt dem till dig? Tillbaka? Har du svarat på dem? Nej, jag tror inte det. Nej, okej. Du vet ju dem. Ja. Body count? Ja, body count, mycket jag har tjänat så på ett samarbete och på en hel månad. Gud vad sjukt om du inte hade koll. Och så var det så, nej, vet inte. Alltså de här, hade du väckt mig, alltså vilken typ av natt? Ja, så hade du kunnat fråga. Ja. Hur mycket jag tjänar som mest på ett samarbete? Gud, jag vet. Alltså det kanske är alltså ett nedslag då antar jag. Ja, men det är väl kanske 190 000. Det är otroligt. Jag vet. En annan grej jag tänker på då. Du måste också ha fått en skev verklighetsbild av pengar. Ja. För att du vet att på vanliga jobb där Exakt. tjänar man inte sådana Ja, pengar. 100%. Alltså ja. Och det där var ju också Rasmus då... har ett vanligt jobb. Ja. Så han vet ju. Ja, det var ju det. Han bara what the fuck är det här liksom. Nej, jag vet. Men tillbaka till när jag då drack så hade jag alltid tillgång att köpa mycket dricka och bord och allt. För jag hade mycket pengar för att vara en 18-åring. Och då hade jag inte ett bolag. Så jag fick allt i liksom, egen ficka. Eller det var ju skatt och blablabla. Men det var ändå sjuka summor. Ja, du fick liksom. ut det som en lön varje månad. Ja, nu har jag AB så nu får jag liksom min lön och det är det. Och så sparar man det. Ja. Men vad fan, mest på hela månaden. Den är 500 000. Det är så sjukt. Alltså det är såna pengar. Men det är också, alltså, när man ser det, att vet att hjärnan kopplar ju inte. Nej. Att det är den som Nej, och så kan man bli lite skev i att man så, och så glömmer bara, man hur mycket pengar det är. Ja, det är ju för fan mer än en kontantinsats typ, till en lägenhet.
Hur mycket plockar du ut i lön varje månad? 40 innan skatt. Så jag får 30 efter. Det är ju nog ändå ganska, alltså det är ju normalt. Ja, exakt. Eller ja, precis. Det är väl mer rimligt. Standard. Vad är standard? Jag vet inte. Nej, jag säger ingenting. Alltså, hjälp, nu ska någon säga att det är helt skev. Eller det kanske inte är standard, inte för kanske 22-åring. Men har du en utbildning då är det ju standard ändå. I Stockholm? Ja, i Är det nog det? Innerstan. Östermalm. Alltså Stockholm, Östermalm. Privilegierad person. Där. Exakt, ja. Okej, men body counten har du inte svarat på. Men ew! Va? Ja. Det är klart du, va? Nej, Här har man inga pass. Jag har ju bara 3 sådana frågor. Ja, du vet att jag alltid för jag har ju själv tänkt att göra en sån här video på mig själv. Ja. Och då har jag ju sagt liksom för Pärla, jag vill vara host. Och jag kommer inte svara på body count, alltså du vet. Va? Ja. Men det är nog en sån grej, du vet, du frågade mig om det är något jag håller bak. Ja. Eller håller Tillbaka. Ja, det är typ det. Och det är bara för att jag har gjort upp en grej i mitt huvud att så här, jag ska inte säga. Och så har jag sagt på YouTube, jag kommer inte säga. Och då kan jag inte Men bara nu kommer lägga du aldrig mig. säga det. Nej, eller vem vet. Men... Men vad rör det sig i för liksom skalor? Ja, jag har ju sagt något i podden. Vad fan är det jag har sagt där? Jag tror jag har sagt typ över 10, under 20. Okej. Ja, men då har man ju ganska bra. Ja, ändå Alltså då så här. vet man ju på ett ungefär. Ja, då kan man ju chansa där. Ja, exakt. Ja. Vad gjorde att det blev just de här 3 frågorna i din YouTube? För jag märkte när jag hade det här i början så var det de 3 som alltså alla ställde. Och jag var så här, okej, men jag måste ha mer än de här 3. Så då var jag så här, då tar jag alltid dem och skriver det. Så de kommer alltid, så ställer någon annan fråga. Ja, exakt. Och då började det rulla in massa andra roliga frågor. Men nu har jag ju nästan funderat på att ta till en till fråga där. Vilken då? Och det är, vad röstar du på? Just det hörde jag där. Jag lyssnade på den med Alice. Ja, Vad röstar du på själv då? Jag är moderat. Men, ja, men det är öppen med också. Eller öppen, men, ja, jag Men är... lägger du, när du själv intervjuar, lägger du mycket värderingar i svaren? Nej. Eller liksom utan du frågar och sen lyssnar du bara? Och så? Alltså det är en grej med mig. Jag kunde inte bry mig mindre. Alltså, folk kan säga att de har legat med 1000 pers. Ja, och du är jag så. hade bara, Okej. bra svarat, Ja. nu är vi klara. Alltså, så jag dömer verkligen ingen. Nej. Folk får rösta på vad de vill, de får tjäna hur mycket pengar de vill, hur lite Ja. de vill. De får ligga med hur många de vill. Ja. Alltså det är verkligen, det är bara roligt tycker jag att höra. Ja, och Jag det lägger är ingen kul att värdering. alla är så olika tycker jag. Har du en drömgäst? Eller har du Ja. haft med din drömgäst? Nej, Nej. det har jag inte. Vem? Alltså, såklart är alla i toppen. Typ så. Bianca, Joakim Lundell. Men jag har ju också, du vet när man får Spotify Wrapped. Ja. Så har jag varje år haft, alltså sen Victor Leksell började, vad är det, 5 år typ, mer, typ 6 år, har jag haft han som top 1 artist. Så den är ju, men han kommer ju aldrig ställa upp. Nej, det är vissa man vet så här. Det är inte ens värt. De kommer nej, aldrig ställa det är upp. Nej. kört. Men han skulle jag säga. Men Bianca då? Måste du kunna få till? Ja, alltså snälla var med alltså. Hon är ändå ganska öppen. Hon kanske inte får för sin manager. De är så stopp och lägg. Men grejen är med mig där att då frågar jag inte ens, för i mitt huvud så har hon redan sagt nej. Aha! Ja. Har du inte frågat? Nej. Men Det är ju det. Och sen Gud. jag måste ju ställa frågan för Ja, att veta. verkligen. Har du inte frågat Jocke? Nej, Va? jag ska göra det. Ja, alltså här sitter du med dina drömpersoner och inte ens frågat. Jag vet, så jävla dumt. Ja, men det måste du göra. Ja, men det ska jag. Ja, det här är vårt sista segment. Du fick välja 3 grejer Ja. som du älskar. Yes. Och jag valde 3 favoriter. Okej. Du får börja berätta varför du tog de här. Okej, jag börjar då med läpppennan som jag Ja, visade. alltså du måste visa för... Den har ju torkat nu. Ja. Och vi kan liksom rubba. Nej men alltså det gick verkligen och liksom... Ja. Det händer inget med den. Nej, den är ju fast där. Sick! Okej, alltså den där blir det ju ett köp på. Ja, och den är billig. Ja. Så den tycker jag om. Sen då den här som jag har gjort mina fransar så långa. Ja, alltså men meter långa. Ja, den är också helt otrolig. För det finns ju något som är dåligt i de flesta. Ja. Så man blir så här röd. Prostaglandiner. Ja, men den har inte det. Nej, Så att det är bra. faktiskt otroligt. Och sen tog jag också en hårprodukt. Ja, Får se om du tycker den här är bra. livrädd nu. Men jag provade den här första gången Ja. när jag gjorde en blowout. Ja. Och alltså det var som, alltså om jag bara gjorde så här och sprayade, då stod det upp. Ja. Det var helt jävla sjuk. Har du sett det tricket när man typ tar en kam upp Nej. så och så sprayar man. Så tar man kam ut så och sprayar. Och då får du ju värsta volymen. Smart. Ja, så att du liksom separerar det. Det ska jag prova. Try it. Ja, men den Nu här... gillar RF. Okej, mina 3 favoriter då. Torrschampot som Ja. jag har predikat här till dig. Det är faktiskt en otrolig torrschampo som är blöt. Sprayar i det, låter det torka på några sekunder och sen borsta och det känns rent.
Och det, alltså, fan, det låter för bra för att vara sant. Men du får ju testa nu. Jag sen. ska. Ja. Alltså nu om du liksom har lite fett i håret, då är det bra. Det har jag Ja, kanske. då är det perfekt. Charlotte Tilbury och deras flawless filter heter den va? Ja, den är så jävla bra. Alltså både utan smink och med smink över tycker jag. Ja. Och sen såklart X-Lash och deras eye patches tycker jag är en stor favorit. Ja. Har de i kylen också på sommaren? Då. Det är så trevligt. Ja. Okej, tack snälla för att vi fick komma hem till dig. Ja men tack för att ni var här. Så himla roligt. Ja. Alltså du är en otrolig person vet du. Detsamma. Tack. Men du, jag vill liksom att alla ska inspireras av dig för du är så lättsam och härlig. Detsamma. Tack. Det Men var jag är mer jättetrevligt. ångestfylld än dig. Ses vi i min Ingen kommer undan sen. Ja, men då måste du vara snäll. Alltså du vet, jag är så ångestfylld, jag kommer ramla ihop på plats. Alltså det kan bli så illa. Då blir det inga mer shower här inte. Tack alla ni som har tittat, så ses vi snart igen. Tack. Hej då!